Nu fick jag ett litet problem här. Vet du det? Jag har kört med den här vaggan fast monterad i ramen. Och det vibrerar som fan när man kör den här. Det är inte så bekvämt. Så jag tänkte att jag skulle testa lossan här. Så jag kan röra sig som det är menat att göra. Men då fick jag ett problem med förgasaren här. Det blir så jävla trångt så att chokknappen tar tag i här. Skruvar jag fast den här igen. Så han trycks han tå. Så han trycks sådär. Då får chokknappen plats. Men jag vill ju köra med den här lös nu. Så att det är lite dilemma. Så jag funderar på om jag skulle kunna förlänga den här pinnen på något sätt. Svarva till något. Jag ska finula lite och se vad jag kan hitta på. Det borde inte vara något större problem att förlänga den här pinnen. Nu tänkte jag faktiskt mäta remmen för att se hur rakt det går. Som jag gjorde för typ 100 avsnitt sedan. Men nu är det en helt ny motor, nya förutsättningar. Och då ska vi se vart vi hamnar ungefär. Ja, 2143. Ja, det är stor skillnad säger jag. 1965 2143 nästan 2 mm skillnad. Kan vi se vid nollan där. Ja, 1,79 mm skillnad. Så jag ska försöka svarva till en hylsa som är perfekt i det avseendet. Sen tänkte jag faktiskt svarva till en liten förstärkning. För det här läste jag om, eller såg det om 49cc Scoot, en amerikansk skoterförare. Och vad ska man säga? Effekten, vridet går ju via vevaxeln. Och sen via den här spacen som sen, som vrider på här. Och har man så här liten area som går så här, då är det risk att det spricker. Och därför vill man ha en fet spacer som typ konar ut så att man får mycket area som går mot där. Så att det blir mer högre tryck och man minimerar risken att det ska spricka här. Så jag ska se om jag hittar något material så jag kan svarva någon spacer som är 1,79 mm tjockare än den här. Och samtidigt har den där konade biten så att det blir bra tryck mot variatorn.
Så där blev det ungefär. Eller ungefär. Så här blev det. Och nu är den här en distans som hamnar precis bakom variatorn. Och nu har vi mycket area som trycker på den här så att det inte är lika känsligt. Om man jämför med den här som ska sitta där original. Det är stor skillnad på area som hjälper till att överföra kraften. Jag svarade det så tight så vart det en tight fit. Så nu har jag ett annat bekymmer, vad man ska kalla det. Jag har inte så mycket splines till övers så att då säger man kick. Jag vet inte vad den heter. Inte kickstjärna. Kickstjärna kanske? Ja. Alltså att den här greppar axeln ordentligt. Och visst, jag kan ju dra åt den med mutter. Men det känns så fel att det är risk att det ändå kommer slira. För det blir så mycket när man kickar. Så jag hade en fundering. Det blir ett experiment. Den här stjärnan. Den greppar ju precis tag i slutet av splinesen. Så min tanke var att försöka svetsa ihop den här. Sen det blir bra eller dåligt, det märker vi. Jag har flera sådana här, så om det skulle skita sig så är det bara att ta nytt. Så jag punktar ihop det här och förhoppningsvis så funkar det även bra efteråt. Och då hjälper den här till att vrida med hela skiten när man kickar. Jag har en kasserad vevaxel här. Så jag kan använda den till som stöd så att de blir helt plana när jag punktar ihop det. Så se om det blir bra så jag inte bränner sönder de där. Där, då slänger jag upp den i svarven för att jämna ut det så att det blir runt och fint igen. Så blev det. Och det sitter väldigt bra där. Så vi får se om det funkar med kickfunktionen. Känns bra. Vi kan nog köra på det. $55 Newtonmeter drog jag, om någon undrar. Måste tänka om det där med kimsningen. Han är i hela tiden. Så ska det inte vara. Det var lite antiklimax. Jag tog bort den här
monterade en vanlig standard Minarelli. Fungerar utan problem. Således är den där 1-2 millimeterna för mycket. Så jag får svarva av den här 1-2 millimeter och sen får jag bara leva med att remmen går 1,5 millimeter snett. För annars kommer jag inte kunna ha kicken. Och det vill jag ju. Attans. Ja. Nu fungerar det. Och remmen vart bara 0,2 mm snett. Vilket jag anser är helt okej. Och ja, känns lite tråkigt att sätta på den här slitna kåpan på en helt nylackerad motor. Men där är ju sån där motor man skruvar av på. Och då menar jag inte hela motorn utan att man håller på och ställer in den. Så att grejerna slits ju. Jag ska försöka undvika att slita för mycket på brukshypen sen. Men på den här så ja, blir det mycket att testa sig fram. Så, jag måste fylla på med slutväxelolja. Det har jag inte gjort. Och det är väldigt tråkigt om man glömmer det och kör utan. Så ska jag fixa fram lite olja så fyller vi på. Tillbaks till förgasaren här nu. Som ni minns så var choken för kort så att de tog tag i motorfästet. Jag svarvade till en förlängning och satte fast. Så att nu är det precis så att det inte tar det av. Men jag skulle nog gjort den kanske 1 centimeter längre. Men det funkar faktiskt bra. Så nu ska jag prova att montera den och se hur trångt det är nu då. Då är vi i det läget där jag var när cylindern rasade. Eller jag rasade. Jag märkte inte att det hade rasat förrän jag plockade isär cylindern. Och jag plockade isär cylindern för att jag skulle räkna på ett avgasrör, avstämt rör. Och ja, det gick ju inte som sagt eftersom cylindern var ras. Så då var det uppgradering till two-fasten. Och den ska också få uträknad avgasrör. Så som sagt, i det här läget är det nu dags för avgasröret. Och det blir till nästa avsnitt för den här hojen. Och vi får se om det blir till om 2 veckor eller om det kanske är 3 veckor nu. För som sagt, det tar tid att bygga avgasrör. Det ska rullas plåt, det ska svetsas ihop, det ska måttas och bli perfekt. Så att det kanske tar längre tid än en vecka att göra det. Så det kanske blir 2 avsnitt av brukshypen i rad. Så som sagt, avgasrör på den här. Och nästa fredag, brukshypen. Då har jag påbörjat med ramen förhoppningsvis. Och motorn ska vara klar också. Så med det så avslutar jag det här avsnittet. Och köp mina merch. Ni är jättedåliga med det. Det är knappt några som köper alls. Är de så fula? Eller bara ni som är fattiga? Ni får gärna säga något designförslag som ni kanske skulle vilja ha. Så att kan jag försöka designa det. Så att fler kanske köper det. Som sagt, köper ni så stöttar ni min kanal. Så att jag kan köpa mer roliga grejer till hojarna. Och stöd mig på Patreon också. Och tack ni 4 som redan gör det. Tack så hemskt mycket. Ni hjälpte mig nu med köpet av Aerox 100 kubika. Men ja, med det så avslutar jag. Så vi ses på fredag. Ha det så bra.